Innan vi börjar med podden vill vi bara påminna er om våran Patreon. Patreon är en sida där man kan donera pengar till oss så vi kan fortsätta göra podd. Och det är inget krav för att vi ska göra podden men det är väldigt trevligt för det hjälper oss ekonomiskt. Så om ni känner för att eh, vara snälla och ge oss pengar och vara Patrons så går ni in under patreon.com snedstreck Nu kör vi igång den här båten! Så jag. Jesus ser när du runkar. Ja du, det här är ett sent avsnitt, men vi är tillbaka. Välkommen till Omnipodden. Jag heter Frankie. Jag heter Samson. Det här är en podcast om allt och ingenting och den här veckan har vi läst lite mer än vad vi hade veckan förut. Vi har också haft det lite knökigt på att få ihop en podd för att jag jobbar kväll och Samson bara Jo, jag är så speciell. Jag måste på events varenda fucking dag. Du, fan, du har gjort någonting varenda kväll. Mm, Sån är jag. Planerad tid. Eventsman. Och vi har en kalender full med grejer.

Kommer du ihåg att vi pratade om en italiensk läkare som ville göra en huvudtransplantation? Har han nu insett att... Det här jag har alltid varit ett transplanterat huvud, sedan början. It's all an illusion! Nej, det har han inte. Vi spekulerade ju kring, vilket också internet gjorde, att det här eventuellt var marknadsföringen för Metal Gear Solid 5. För att Eftersom... han var väldigt lik läkaren. Ja, och det här med fantomsmärtor och liknande är en del av spelet. Um, läkaren, som jag har bort namnet på, påstår sig nu ha lyckats transplantera mushuvuden och schimpanshuvuden. På ska, sin egen kropp. Och ska publicera det då i, i vetenskapsartiklar. Um, och eh, med en tumblr sida med bara bilder på alla de här olika huvudarna som han då har fäst på sin kropp. Så det är lite möss, lite aphuvuden på ryggen, så har han gjort lite snyggt. Ja, oh, men det är lite som en så här, här är min grupp med primater här runt högre, höger njure. Det tycker jag var snyggt. bra matchar med färger och sådär. Och sen så, åh, kolla min hand, full med möss. Exempelvis. Jag tänker att han också varannan dag byter ut ett gäng gnu som han har på armen. Vadå byter det ut? Ja, för han byter ut dem med rum. mellanrum. Ja, ja, det är sant. Man kan ju, ja. och så man ändå har möjligheten att bara... Ja, framförallt så tänker jag att för att han ska kunna säga, here's yesterday's news. Ordvitsar? Really? That's what we get from this? Ja, det var roligt. Mm. Hur som helst, i, alla fall, i vanliga fall när man, när man gör vetenskapliga upptäckter så är det lite så här, det är ofint att prata om dem innan man har publicerat. Så det, det är lite iffy om hur det egentligen ligger till, vi har inte sett några bevis på att han faktiskt tar det, han kanske bara säger så här. Ja, fan, jag har gjort det! Jag har gjort det, men alltid bakom skynket, gå inte in där såhär! Ja, men det är klart! är hemma, jag glömde det hemma, uh, nej, och Min jag har gott... glömt nyckeln! Nyckeln är i brun, ah vad jobbigt! Hunden åt upp schimpansen, ska jag säga. <laughs> Ja, men, eh, vi ser väl fram emot att få läsa hans, hans eh, publikationer sen för att se om det vad det finns för lärdomar av dessa huvudtransplantationer. Han har ju en, en mänsklig frivillig som ställer upp på, på att göra en transplantation sen när det väl ska göras på människa. Intressant och spännande. Ja. Eh, någonting annat som är intressant och spännande är en grej jag läste när den här veckan. Det gjorde mig lite förvirrad för att det, innehållet i artikeln stämmer inte riktigt överens med rubriken och det kan vara att jag inte har hela artikeln men jag har en app som laddar hem hela artikeln så varför skulle jag inte kunna, ja skitsamma. Rubriken är att eh, handlar om Teddy Bears Cup. Bears Stockholm, om ni... Jag har bandet, okej. Okay. Mm. Och det, eh, rubriken är använde den förbjudna hbtq binden under idrottsskalan. Och då tänker jag förbjuden? Mm. Du får inte ha regnbågsfärgad bindel på dig, eh, på armen. Varför då? Eh, de, har, de har en grej om att man inte får göra eh, politik i sport, så du får heller inte ha moderaterna eller någonting annat. Och därför har man fått, det, det var någon som hade på sig en hbtq-bindel istället för sin kaptensbindel någon gång. Och sen efter det så, så har man inte... Ja, oh, gud, det ha måste ha det. Vara jättekränkande. Oh, yeah. Ja, du... men, men i alla fall Teddy i Stockholm, för att de är ett fucking awesome band, eh, hade hela... Hela bandet hade det på sig när de spelade Pyro-skalan. Det är fint. Ja. Jag visste inte att den var förbjuden. Alltså, förbjuden och förbjuden, det är, ja, väl, det, är det, det är inte specifikt den som är förbjuden. Alla typer av statements är förbjudna. Mm. Lite som med eh, public service och inte ta avstånd ordentligt för att vi måste vara neutrala. Jag nej. Det är inte vad ni gör just nu. Ni är bara dåliga. Mm. Det, 2005, 2015, ni heter. Jag är aktuell för ett år sedan. 2014 till och med om man ska vara <laughs> När det var år supervalår. Åh oh, jävlar, jävlar! Nu super vi för det är valår. Någon annan som har supit? Var det en val? Och var det i år? Nej. Det är en eh, förtjusande liten ekorre. Ja, Åh! Okej, okay. det är jag har så många känslor som går inom mig. Det är såhär, ibland ser jag 'Åh, oh, vad gulligt!' Sen 'Åh, oh, jag vill se Åh, oh, nej, är död? Åh, oh, han är jättegullig! I mitt huvud då. Åh, oh, han ramlar roligt Alltså, snälla bara läs, vad fan. Det här är tortyr! Sluta hålla mig på halsen I somras, närmare bestämt den 12 juli, så begav sig personalen på The Honeyburn Railway Pub till jobbet. De låser upp ytterdörren och tar sig in i vad de tror ska vara en tom bar. The squirrel party <laughs> The inte squirrel party, men hela Havla baren är försturd. Jag citerar, there were bottles scattered around, money scattered around, and someone had run across the bar's pumps and managed to turn on the Caffreys tap said Sam Balter, the owner. <laughs> someone had flung himself on the handle and have <laughs> and has been drinking a lot since someone has been staggering around all over the place. Det visar sig då vara en ekorre. En ekorre har brutit sig in på baren, vält flaskor, haft sönder saker, lyckats öppna en av öltapparna, supit sig packad och sen haft sönder ännu mer saker. Det är fantastiskt. Ja, så, så brittiska äckor um, kan då bli fulla och gilla det. Är det en röd äckor eller är en grå? Um, det framgår inte av historien. A squirrel är allt som står. Uh. Visste du förresten att den röda ekorren är utrotningshotad? Det har du berättat i Omnipodden. Har jag? Mm. Är du säker på det? Ja. Okej, okay. då går vi vidare. Yes. Eh, visste du att jag har på mig antibiotika just nu? Eller nej, det har jag inte. Eh, men jag har delar av mig som kan skapa det. Mm. My tids, motherfucker! <laughs> kan du göra antibiotika i tuttarna? Eh, nej, men protein som man har hittat i bröstmjölk eh, kan hjälpa till att eh, slåss mot antibiotikaresistenta antibiotika bakterier. Det är du. Det är lite coolt. Det är fucking sjukt coolt. bara, ni bara tjejer, är inte värd någonting' Sluta slå, slå mig i ansiktet med dina tuttar. Sånt man får man höra ofta. Jag Säger det jätteofta faktiskt. <laughs> eh, Tre, eh, fyra gånger varje dag minst. Det är i alla fall ett protein som finns i eh, Bröstmöken som, där den gör att öppna cellväggar på, som gör att det är lättare för, och det är den egenskapen som forskare vill ta och använda sig för att hjälpa till med cancer. Hur hjälper det en, en öppnad cellvägg? En öppnad cancercellvägg är ju lättare, då kommer du in i cellen och kan lättare döda den. Okej, okay, du förstår. Ja. Yeah. Jag vill bara berätta, mina tuttar fann dödliga vapen om du är en bakterie. Inne... Jävlar. Innebär det här att det kommer bli starta upp en svart marknad för cancersjuka att säga oh, köpa lite bröstmjölk. Tänk om det kommer bli lite som i Clockwork Orange fast med riktiga kvinnor som bara står där. Drink from a tet. kan inte se sådana rökande kvinnor som bara... Oh, you wanna drink from a tennis. Jag tänker i så fall Mad Max, bröstmjölken. Ja, mother's Mad milk. Good mm. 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 work, good work. I'm not to future. Någonting annat som är stort och cirkelformat? Jag vet inte. segway. Man kan ha hittat en nionde planet. Som inte är Pluto. För Pluto är ingen planet. Det finns jättemycket planeter, Samson. Det är inte speciellt... I Hur vårt är... solsystem. Man kan ha hittat en planet man tidigare inte kände till i vårt solsystem. I vårt solsystem? I vårt solsystem. Och den är, den är större än den största planeten vi har sett. Uh... <skratt> <skratt> var, var, hittade, var låg den och skräpa? <laughs> Grejen är ju så här. vårt solsystem, fett jävla stort. Mm. Det är aldrig någon som har tittat på hela solsystemet på en gång, utan man har ju en massa teleskop som man tittar i. Men man tittar ju på en väldigt liten del i taget. Det är som... väldigt oorganiserat. Folk bara, Rudolf, för fan, Han bara, jag har ta lite random bilder. Det är det man inte gör. Man, man mäter och gör beräkningar på var någonstans man ska Vad mäta. Vad du? Jag har ingen jävla aning. Explosiv! Det man i vanliga fall gör då, det är att man tittar på andra kända himlakroppar och ser hur de rör sig. sluta vara jävla diva. För då ser man hur de är påverkade av olika gravitationer och då kan man då räkna ut att, vänta nu, det är någonting annat som också drar i den här asteroiden, eller i den här grejen. Så att man kan se att, okej, okay, men det borde finnas en himlakropp ungefär här borta. Vi kollar på den här punkten om en månad, för då kommer den här rört sig dit och så får vi se om det är någonting där. Det var så man hittade Neptunus till exempel. Man såg att saker och ting rörde sig som om det fanns något väldigt stort där bakom Saturnus. Och man säger, hm, jag undrar vad det kan vara. Men om vi räknar på hur saker och ting rör sig så kan vi räkna ut ungefär hur stor den är och ungefär var den kommer att befinna sig. Och sen så tittade man där den borde befinna sig och tro på fan, där hittade man Neptunus. På samma sätt nu då så ser man att i kyberbältet. Vad fan är det? Kaiberbältet är det som ligger bortom. Det är där Pluto finns. Eller i närheten av Pluto. Mm. Du har ju först de små planeterna som vi tillhör. Yes. Eh, Merkurius, Mercuri Venus, Jorden, Mars. Efter Mars kommer ett asteroidbälte. Mm. Sen så kommer Jupiter och Saturnus och Uranus och Neptunus. Sen kommer Kaiberbältet som inte ett till asteroidbälte typ. Mm. Med massor med dvärgplaneter och allt möjligt crap. I det här Kaiberbältet har man sett att så här, vänta nu, de här örtig-sakerna rör sig precis som om att det är något jättestort som drar i ja, dem. Paparazzi? Ja, de lär sig precis som Paparazzi. Oh, det är det stort här? Famous? Take <laughs> a snapshot! Take a snapshot of you sir! Planeten har hetat Jag vet inte heter... varför det är en sir, men det känns som att det skulle vara adlig. Planeten heter än så länge bara Planet Nine, och man har fortfarande inte sett den. Så man har inte bevis på att den of finns. Man seven. bara har en idé om att den antagligen finns. Jag kan inte vara Seven of Nine då? För det hade jag sett bättre. Jag tänkte Plan Nine from Outer Space. Ah! Fast det är Planet Nine from Outer Space. Mm. Men ändå. Hur som helst, det är en till planet, det är jävligt oh, det är fucking coolt. Awesome. Det där ljudet gör jag varenda gång jag upptäcker en ny planet. <laughs> jag med tydligen. <laughs> ja, jag tyckte det var väldigt coolt, jag smiler rymden är glad och peppig. Jag tycker det är fantastiskt, jag är lite chockad fortfarande. Från de här nyheterna. Har du några mer chockade nyheter? Då får du inte säga det nu, för nu är det min tur. No, okay. <laughs> Man tänker, när du tänker pingvin. Mm-hmm. Tänker du... Vad tänker du? Snälla, Seriöst, bara ge mig. Uh, det första jag tänker på är kejsarpingviner, pingviner, framförallt hur ludna och små bolliga med när de är små. Och så tänker jag på Pittsburgh Penguins, hockeylaget, och Mario Lemieux, världens genom tiderna bästa hockeyspelare. Mm. Ja, han är bättre än Gretzky. Lägg ner. <laughs> Något man vanligtvis inte brukar tänka på det är... Jaromir Jagr. Inte alls lika bra. Hyfsad vänster, men inte lika bra som Mario, Mario Lemieux som var centern i laget. <laughs> Och en annan sak som man också inte ofta tänker på är Fan, bra de är på gå Pingviner, nej. Nej. Inte så bra fotgängare. Hyfsade simmare. Därför så tyckte jag att eh, när forskare tyckte att det var en bra idé att sätta en hel hög med pingviner på eh, vad heter det? Thread treadmills. Löparband? Ja. För så känns det lite mer som ett, typ ett, ett partygag. Än, eh... Ja, det är så lite komik. Man bara, kollar puckot. Men det, alltså det man kom fram till det är att de har en väldigt sofistikerad gångstil och den är väldigt sofistikerad? bra Sofistikerad? Really? Ja, really? för hur de går är faktiskt eh, eh, riktigt bra för de kan eh, vet det, öka sin hastighet utan att eh, spendera väldigt mycket av sin energi. Så att de har faktiskt, man skulle nästan kunna säga att de är bra på att gå. Nej, det är de inte. Det här är ju som att säga så och kolla den där enbenta snubben, han har verkligen lärt sig att gå hyfsat snabbt ändå. Han är ju inte bra på att gå i jämförelse med någon som har full kapacitet. Pingvinen kan ju fan inte gå. De lägger ju sig ner. De bara, det tar för lång tid, jag lägger mig ner istället och så glider jag. Precis som du när du ska gå i <laughs> kylskåpet. <laughs> jag gör ofta så. Jag glider, Samt som du glider inte, du ligger på mattan. Mikro, mikro, och så rapar du, och sen så går vi vidare. Varför säger jag mikromillimeter? Varför inte bara mikrometer? Nej, för du... Bå, nej. <laughs> jag vill ha, mikro, det är mikro... Mikro... Du, du, du kan inte komma på ett mindre mått. Du bara... Mikro... skulle det vara mikro... närmst i så fall. Nej, du är pingvin så orkar du inte. Så det blir mikro... <laughs> mikro. Ja, men du vet, såhär Men jag är inget pingvin. Fast mikro. Nej, men du... Du tror ju att det är en... När du fryser, mm. vad gör du då? pingvin -axlar. Ja, precis. En annan gör ju bara vanliga människo då går vi vidare. Har du någonting mer? Ja. Uh, jag har ett, ett företag i, i Mexiko som uh, har hittat en, en intressant uh, uh, Bara det är, Om det blir konstigt ljud nu så är det för att Luna i så fall leker med mitt mixtaktiv. Det är inte jag som kommer slå på det. Då går vi vidare. Ett företag i Mexiko mm. har uh, insett att det finns två, väldigt många i och för sig, men det finns två problem i Mexiko. Det går inte väldigt många. Det jag säger är att det finns många problem, men resten av, resten av meningen som du valde att avbryta var att två av dem kan de faktiskt göra någonting åt. Mm. I got, I'll show motherfucking problems, but two ain't that hard to solve. Lite så ja. Dessa två problem är. ett, Det är väldigt dyrt att bygga hus. Mm, mm. Preach it. 2. Mm. Mm -hmm. Det finns jävligt mycket skräp i Mexiko, framförallt plast. Mm, mm. Det det här företaget har gjort i alla fall, man har utvecklat en teknik där man kan ta skräpplast, plast som inte går att återvinna för att den är för sliten eller av för dålig kvalitet. Mm. Men de hettar upp den till ett oljeliknande tillstånd och blandar den med andra delar som inte går att smälta. Och sen så pressar man det hårt i vissa maskiner och gör plattor av det. De här plattorna kan man sedan använda för att montera ihop till färdiga hus. Ett helt hus kostar för en privatperson 2400 pesos. Vilket i runda slängor är 2-3 tusen svenska spänn. Så för 2-3 tusen spänn så kan du köpa ett helt hus. Och det här är ju framförallt så exceptionellt intressant för de väldigt många, väldigt fattiga som bor i Mexiko, som inte har råd med egna hus. Men inte bara i Mexiko, i väldigt stora delar av världen. Ja, ja, jag tänker ju att, eller jag i mitt inre ser ju det här huset framför mig och att det känns som att det skulle se ut som att det är byggt i rimd lego. Det ser lite ut så. Alltså, det, det finns ju fortfarande så här färgskiftningar och sånt kvar i material. Oh yeah. Det går ju att måla förstås om man nu ska fan, vara sån. Vad ska jag göra det för? Spacehouse! Space jag säger bara att det går. Det påminner mig lite om så här badrumsmattor på 80-talet. Såna här i plast. Det är lite den vibben jag får av hur materialet ser Det är såhär spräckligt och massa små, oh. små färger. Jag tänkte alltså, ju mer det här, du vet hur rymdlego ser ut. Ja. Jag vet det är genomskinliga. Ut. Att ja. det är lite så här, så att du ser alltså in i folks hus genom väggen. Det kan man tyvärr inte göra. Jag gillar ändå idén. Jag känner så här, liten del av min voyeur, bara står naken, pressad mot den här genom väggen, så alla måste se min feta kropp, smashad mot det här. Det känns som en bra idé. Du är inte frisk. Det, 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 det som inte framgår är att det finns en massa andra saker som kostar pengar när man bygger hus förstås, så du behöver ju el och du behöver avlopp och du behöver, om du är i ett kallare landskap behöver du också en massa isolering och liknande. Mm. Eh, så att, Lego. så det blir mer då än 2-3 tusen spänn, men ändå 2-3 tusen spänn för allting utom det här extra. Det är fortfarande ett väldigt bra sätt att ta tillvara på skräpplast som vi ändå har ofantligt mycket av, speciellt i havet. Visste förresten ni som lyssnar att eh, en jättestor bov till de här växande öarna av plast som flyter omkring i havet är mikrokulor av plast. Sånt som ni har i tandkrämer och typ skrubbkrämer som ni tvättar i Och så när man liksom tvättar av sig så åker det rakt ner i vattenledningar och sånt och kommer ut i vattnet. Så gör inte det. Sluta köpa sån skit. Köp inte som med whitening, köp inte som med scrubs. Nej men man, får ju köpa, man kan ju köpa grejer som är scrubs men se till så att det inte är något plast i. Läs förteckningar. Det ska inte finnas något poly i det, fattar du? Inget poly. Men om jag vill äta poly då? Men det, det är godis. Ja men det heter ju typ poly. Ja men det är okej. Okay. Du sa att det inte skulle finnas något poly. Du får prova poly. att äta det! Smakar choklad så får du bolla det. Det <här> finns poly som inte smakar <här> choklad. Då står vi i och bara, smakar choklad? Om nej, fy fan är. Gör du? Det är en skrubb som inte följer för naturen? Nej, fuck off! Det finns faktiskt tvättsand man kan köpa. Det används framförallt i, i industrier och i verkstäder. Det, det är en helt vanlig sand, en ganska finkornig sand. Men den är bakteriefri. Man, man behandlar den och mm. kokar den och så vidare. Det är mycket mer logiskt med sand än sallad, som var det jag hade. <laughs> sand. Jag bara, fan, vadå? Som ett litet salladshuvud som du tvättar med, som en skrubbsvamp. Jag bara, vad, vad gör man med den sen? Liksom? De flesta som har jobbat i ett garage eller liknande har säkert använt sig av det här. För det man, ofta när man har fått olja och liknande på händerna så är det svårt mm, men att få bort. Ja, den, den fungerar ju som en skrubb också. Du tar ju vanligt tvål och sen så tar du då en av den här sanden som du också tvättar med och sen så sköljer du bara av allting. Men då, då är det helt vanlig sand, så då, då är det liksom ofarlig. Så det går Man att köpa sand. Man använder ju sand i, vetter äh... Sahara. Jag tror inte att Sahara använder sand, mer det... består av sand. Djuren som bor i Sahara använder det. De bara just... <laughs> De bara Ja, jag ska ha ett sandslott. Mm, jag använder sand. <laughs> Ser se den så här, jag vet inte, en... Jag bara, varför ser jag en lama framför mig? Kanske för att de ser sjukt ut. Jag ser en lama? Ser, äh, nu får jag berätta för. Varför ser jag lamor i Sahara? Nej, men i det här scenariot gör det. Det är en lama som bor i, i Sahara. Och så tittar han, spänner han ögonen på det, så här på ett sjukt sätt och bara typ föser ihop sand till någon slags liten högre hög Varför inte en kamel? För att nu vill jag göra det med lama! Det är typ samma djur. Okej, ja, men, okay. men det här är en lama som låtsas vara en kamel. Han ville ha ett annat jobb. Så han har spänt fast en puckel på ryggen. Kamalama down, kamalama ding-dong. <laughs> um, I alla fall, så han håller på med sina hovar, sig ihop den här högen med sand framför sig. Och spänner ögonen och bara, jag bygger sandslott. Men det blir inte mer än bara typ en liten hög. En sån här hög. Sen så, så tittar han på dig, håller upp sin hand, drar av Nej! huvan och, På sin hov, och där under finns det fingrar. Åh, oh, det är den värsta! Åh, oh, det är från Adventure Time, det är ett avsnitt. Med rain, äh, Reindeer. Rådjur. Åh, det så, ja, det är så... en av de vidrigaste scenerna jag någonsin sett. Det är ett rådjur som visar sig att den har egentligen inte hovar, utan det är såhär den har på handen, så lyfter den av den. Så den avlar under. Ja, det är så hemskt! Jag mår så dåligt. Och du gör... Samson som gör den, när han vill terrorisera mig. Så tar han upp handen, precis som om... Han, det är en hov. Och så lossar han ta av grejen och wigglar med sina fingrar. bara för att han vet att det kommer... Får mig att dåligt. Så, du... mm, det är också för att få mig att tänka på det där avsnittet när Homer Simpson röker marijuana. Fingering? Ja, när han står med Otto och bara, det är Colt Fingers, but I've never seen them finger. Så börjar han röra fingrarna, oh, there you go. <laughs> för mig att det var Otto som gjorde det. Nej, det är Homer som säger det. Okej. Okay. Eller så är det Otto. Det är i alla fall Homer och Otto som står där. Det är en rolig scen i alla fall. Det är en bra scen. Uh, jo, apropå använda sand. <laughs> I Tand så duschar de ju faktiskt i sand. Mm. Det var det. Och där... Apropå, apropå tankard, för övrigt. Ja. En av mina kollegors favoritgrej att göra är att så här, om typ jag har smuts på kinden så säger de så här Be still, I'm gonna do stuff to you. För det är en grej som tankard säger. <laughs> du vet Dawkins? fuck uh, fuckface? yep Vad är det med honom? Ja, han, han har satt sig själv i klistret igen. Han är väl konstant i klistret. Nu, ja. nu går han in och så här promotar neonazis på Twitter och typ retweetar folk som eh, är kända harassers ja, och allt möjligt. Men det är ju någonting som eh, är känt i onlinevärlden eller på internet helt enkelt. Men inte i vanliga sfären. Känns, där känns han fortfarande, antar jag, som vettig människa annars. Varför skulle man exempelvis ha honom eh, i, vet du det, Board of vad heter det, border directors? Så blir det? Ähm, chefsbordet kan ja, vi säga. Ja, men typ bestämmande roll på Northern Conference of Science and Skepticism. Varför skulle man erbjuda honom en roll där? Ja, men du vet det viktigaste det är ju hans arbete med, med att framföra vetenskap. Vet han... Jag måste faktiskt säga angående Richard Dawkins, Richard Dawkins promotar inte vetenskap, Richard Dawkins promotar hat mot religioner. Och jag är inte religiös, jag är ateist och jag är vetenskapsivrare på alla sätt och vis. Men han talar inte för samma typ av filosofi som jag lever efter. Även utan allt det här misogyna och rasistiska, för det är supermycket kvinnohat och rasism i jättemycket av det Dakens gör, även utanför det så tycker inte jag att han för en talan som man ska ställa sig bakom. Men det finns en jävla massa snubbar, för det är mest snubbar, som är artister och skeptiker som tycker att så här, äntligen någon som säger det vi tycker, äntligen någon som står upp mm. för oss stackars artister, vi har ju bara allihopa jättebra socioekonomisk klass och vi är vita nästan allihopa. Men, ja. De inbillar sig att de är utsatta för att det finns kristna också. Hur som helst, eh, det senaste han gjorde var att eh, tweeta någonting riktigt vidrigt obviously. Och eh, man lyckades få till mycket traction online så han blev om med sin plats. Ja, nice! Yay! Klaga på saker, det funkar. Yeah. Sweet. Det, men visst, men det är så skönt att höra när eh, arbete som görs, det som, alltså den här typen av... Opinionsbildning kan man säga ja, så? Ja, eller bara allmänt den typen av liksom, jobb för att förbättra sitt liv som feminist och, och som artist. att det faktiskt ger resultat ibland. Som att Dawkins, du vet inte, får sitta på bottan, Sitt på pottan såhär! Men det finns ju så många andra vettiga talare som kan prata om vetenskap ut och, och skepticism för den delen. Ja. Utan att vara så assholiga som Richard Dawkins. Alltså han, han gör ju verkligen... Och så har han alla... skitfula ögonbryn. Då går vi vidare. <laughs> jag bryr mig inte om hans ögonbryn. En av mina favoriter är asful, han också. Ja, jag, går vidare. jag tänkte prata om... Um... Uh, sånna här Venus, Venus flytrap växter uh? De har ingen hjärna, det vet vi. <här> du är en Venus flytrap, så går man vidare. Och de bara, Just det! <här> Man har däremot märkt att de kan räkna. Va? Okej, okay, creepy. Hur? Med sina löv? En, två, tre <här> fyra, jag, jag ska räkna på mina löv, hur gammal jag är. <här> de, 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 de kan räkna till åtminstone fem, så mycket vet vi. Jag tänker att det här kan bli en intressant battle mellan datorerna och, och växterna. Mm -hmm. För nu kan de ju provocera datorer. Ställa sig och räkna framför en dator är ju det mest provocerande man kan göra. <laughs> men, men det man har gjort i alla fall, det är att ett, ett universitet, som jag inte kommer ihåg namnet på, men jag kan kolla upp den. Uh, The University of Knowledge. Nej, nej. Uh, Rainer Heidrich of University Würzburg. Of Knowledge. Of knowledge. Of knowledge. Eh, gjorde då undersökningar på den här vin... Vad heter de på svenska? Flugfälla? Venusflugf Venusfällor? Heter de så? fett på. Jag vet Köttätande. inte. Jag är trött. Det är jättesent när vi spelar in det här, bara så ni vet. Och det... Samson har druckit alkohol. Det man i alla fall har märkt det är att de kan räkna till fem och då gjorde man tester på det för att se eh, att när de blir stimulerade fem gånger av en och samma insekt. Mm, mm, vid varje steg då som insekten gör, så är det olika saker som händer. Vid det första steget... One, two, five, five, ja, det är i alla fall intressant, tycker jag, att en venusflugfälla kan räkna, men det är tydligen bara jag. Ja, men, men, det var roligare om den räknade på löven. <laughs> jag, förlåt att världen inte är lika rolig som din hjärna, men... Min hjärna är bäst. <laughs> det, det är jättetrevligt här inne, när jag inte har ångest. Det är jättejobbigt att vara ute när jag är ångest. Nu kommer en katt! Eh, jag har mer, jag har mer. Mm -hmm. eh, Barbie. Barbie? Barbie? Dockan? Ja. Mattel har fan blivit bättre. Mm -hmm. De ska lansera en ny Barbie med massa olika kroppstyper och hudfärger. Det är coolt. Han Har inte bara med en svart kompis? Har han alltid haft det? Det har funnits så här. Där, svart Barbie, men nu kommer det bli... Klinik! Bit... Men... <laughs> Get men det är ju så här breda, breda höfter, bara allmänt bättre realistiska kvinnoformer. Hängtuttar? Nej, men hängtuttar, du vet, det är för oss exklusiva. Kanske kommer en med så här rubber som man kan få välja om de. Om man, man kan, kan dra, dra ut dem ut. långt. <laughs> <laughs> men det är väldigt trevligt för att det är liksom eh, korta, smala, små, tjocka. Det är lite så här, lite allt möjligt. Precis som kvinnor. Jag gillar det. Men det är ett bra, bra Mattel. Äntligen lite bättre. Jag vill att det ska komma He-Mans. På samma sätt. Vadå, <laughs> bara He-Man? Inte typ... Jag skiter i rubbet. Resten. Jag, jag vill ha He-Man. Jag vill ha tjocka He-Mans. Jag vill ha så här spinkiga, långsmala He-Mans. Ja, eh, sitta He framför fra tv och dricka öl He-Man. Ja, ja. <laughs> på riktigt. Alltså, alla actionfigurer är också så här orealistiska. Ja. Alltså, ja, men jag trodde seriöst bara att det var himen fast i olika poser. Ja, men det ja, är Vi... Det är bara ja, olika kroppstyper också. Ja. Men du ser, han ska ju fortfarande ha den här tyska för frisyren ja, och... Som jag också... Det finns en bild på mig när jag har den frisyren. Ja, jag vet. Det är fantastiskt. <laughs> men ja, jag är för det här. Jag gillar det. Jag gillar det jag gillar också. Fler, mer representation bland kroppstyper. Eller, eller bara allmänt fler varianter av himen Vi pratade faktiskt om, om representation av äh, människor med funktionsvariation i media. Alltså inte du och jag, utan jag pratade om ja, det ja, med precis, några jag bara, När gjorde vi det? Var det när jag sov? <laughs> ja. Nej, men eh, jag tycker det är märkligt, för jag kunde fan inte komma på särskilt många. Men bara, bara titta på film. Hur många filmer kan du ens komma ihåg där du vet att det var någon med en funktionsvariation med i filmen? Det finns ju några stycken, men, här, typ My Left Foot handlar om en, och sen så finns det några till. Mm. Men det är typ en handfull. Mm. Och hur många är det inte här i världen som har en funktionsvariation? Det är en sjukt underrepresenterad grupp i media. Jag har inte tänkt på det förut. Bara hur lite det är med folk som har funktionsvariationer. Ja, det är mer eh, någonting som man slänger in ifall det skulle typ, kunna vara så här, vet det, karaktärsbildande för någon. Typ om oh, du sitter i rullstol, och kan du gå vidare. Ja. Det är ofta så här, sitta i rullstol. Ja, eller så är det så här... Uh, det finns ju för sig mentalt, mentala variationer. Det kan det ju finnas. Att man så här, a beautiful Mind som handlar om, om snubben som är duktig på matte men är weirdo. Liksom. Uh, <laughs> bara, jag har slämmat på väggen. Det är inte det som är weirdo om ni undrar. <laughs> men det är väldigt sällan det är liksom någon som, som till exempel har cerebral pares som spelar med i en film. Eller bara sitter i rullstol och får vara huvudroll. Det händer liksom inte. Men därför jag gillade den här uh, satsningen som gick det var ju länge sedan nu, känns som... Jag kan inte hålla reda på tid. Det är jättesvårt. Men den här uh, Hudik-teatern, med de här... Uh, ja, som teatersällskapet uh, Var ju tittare tittade på det när de kom till Stockholm. Och fan vad bra det var. Det var så jävla bra. Bäst var ju uh, när... Alltså, jag förstår ju att det finns med, liksom, normis i gruppen. Alltså musiker och sånt som ska hjälpa till att spela musik och sånt. Men jag tyckte ju att det var bäst när de fick göra det själva. Att de fick skapa sin egen musik. För det fanns liksom de bitarna också. När det var folk som hade väldigt grava eh, eh, funktionsförändringar och sånt. Som, som gjorde att, att... Men det var ju fortfarande deras uttryck. Så det kändes så himla konstigt att de skulle ha de här vanliga skådespelarna bland sig. Det kändes som att man bara låter dem få göra själva. Men ja. Det var fortfarande väldigt trevligt att se och det var, de var riktigt jävla duktiga. Det var synd att inte fler såg det, tänker jag. Momsteatern finns det också i Malmö som gör liknande saker. Jag, jag skulle vilja faktiskt ställa, sträcka mig till våra lyssnare. Känner ni till filmer eller tv-serier eller liknande där ni vet mer att det finns människor med funktionsvariation? Så berätta gärna för mig, för jag vill ha tips så att jag har lite mer att gå på. Det kanske finns spel som inte jag känner till som har det, till exempel. Det skulle vara spännande. Ja, det, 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 som, det jag har sett mest av i spel det är typ typ amputees för att det är krigsskador och sånt. Mm. Liksom. Uh, men, men om det är någon som, sitter ni på tips på saker jag har missat här så tveka inte, hör jättegärna av er för jag vill ha så mycket som möjligt. Ge mig så, ge mig! Ja ge hit nu! Och apropå Barbie, jag vill bara åka till tre. Moffa! Han har ju slutat med... Vad oh, fan har han med, med att göra. <laughs> Ingenting. <laughs> ja, Steven Moffat ska sluta ja, som showrunner. Det här är så himla viktigt. Och jag, alltså, jag, vi höll nästan på att glömma att ta upp det i avsnittet. Det här är Alltså, Jag har inte sett någonting av den här säsongen som har gått. För att vi är trötta på Steven Moffat? Ja, jag orkar liksom inte med Moffat längre. Så när nyheten kom att han ska hoppa av som showrunner det gör mig så glad. Ja, jag känner lite såhär ding dong the witch is dead, the wicked witch is dead. Eh, istället kommer Showrunner från Broadchurch hoppa in, vilket är väldigt roligt, för i Broadchurch, om det är någon som har koll på det, så är David Tennant med som en av huvudkaraktärerna. Ooh. <sighs> jag tror inte han kommer att återvända som Nej, takten. självklart inte. Men det är ändå... Jag vet inte. Jag gillar Broadchurch, jag tycker det är en bra serie, den har bra dramaturgi. Jag ser fram emot en värld utan moffat. To. En helt ny värld Som jag inte visste fanns Som vi vet fanns förut Där inte man är med nej, nej, nej. Och, och det finns kvinnor med Och de har personligheter och är inte gått för doktorn att lösa <laughs> uh, uh, Och där uh, avrundar vi podden för idag. Vill ni, vill ni sjunga med oss? Så kan ni eh, kontakta oss med hjälp av lite olika metoder. Elektronik är oftast lättast när det kommer till det här. Det går ju att använda sig av sten och pinne om man vill och man är kreativ. Men annars så mejlar man. Eh, då mejlar man till fuckoff. Om Svårt att säga utan att skratta. Jag använder den på jobbet. Folk skrattar när de ser mig skriva in den. Och det är alltså fuckoff. Så F-U-C-K-O-F-F att omnipodden.se. Man kan också nå oss på Twitter. Där når man mig, Sam mig Samson. Jag heter Frankie. Eh, mig når man på I am Figgy. Samson. Når man på Samson Viklund. Eh, på Facebook heter vi... Saif Och omnipodden, om ni på omnipodden. Ja, just det. Vi har ju <laughs> en egen hemsida, omnipodden.se. Eh. Ja, på Twitter heter vi snabela omnipodden. Ja, det är så mycket du, du är jag så missar. Förvirrad. Du sabbar allt! Ska jag ta det åt dig? Nej. Nej okej, kör igen då. På riktigt den här gången. Okej. Okay. Ska jag ta om det från början? Nej, nej kör jag på bara. Men... Oh, oh. Jag känner mig nervös men, nu. Okej, men jag hjälper dig bara. Okej, okay, men... Vad har du för privat Twitter? Jag heter Omni... ni omni... figgy Snabel-A? Omni... I am Figgy. Det är rätt. Ja. Jag har snabel-A, Samson Wiklund. Omni. Tillsammans har vi... Snomni... Men sluta okej, säga fel. Poängen med att säga det här är att folk ska ja, hitta I rätt, inte figgy. att du ska skämta. Samson Wiklund för dig, och... Om man vill nå oss båda så är det Omnipodden. Ja. Vi har också Omnipodden.se där man kan gå in, lyssna, titta på bilder eh, på ett, bland annat, vad heter han, kulturbiffen? Dwayne, min favorit. Dwayne The Rock Johnson. Han var med förra, förra avsnittsbilden, väldigt fint. Eh, man kan kommentera där, det blir vi väldigt glada för. Man kan också nå oss på Facebook. Eh, under say. Och... Facebook.com c Eh, på YouTube, på you YouTube... YouTube.com... Jag kan knappt säga det nu, men det är svårt. Eh, där har vi förresten också börjat spela in lite... Lite FAB-videos. Frågor att besvara, eller Q&A som det också heter. Ah. Vi, vi försöker göra en i veckan där vi tar ett gäng frågor som vi har fått på YouTube-kanalen och sen så svarar vi på dem. Mm. Eh, sen så ibland så händer det att vi... Eh, vad heter det, streamar, då gör vi det på twitch.tv slash say. Jag tror vi mest kommer streama på vår Youtube-kanal i fortsättningen dock. Ja, eh, och sen, men framför allt eh, vill man och känner man för att donera pengar till oss för att vi, ni tycker att det låter som att vi, vi är ledsna och som behöver, att vi behöver det. <laughs> då kan man gå in på patreon.com slash say. Sov gott om det här är sent, för det är sent för mig. Jag ska gå och lägga mig och sova så fucking jävla hårt. Ni kommer inte se mig förrän imorgon. Sov gott. Ha det bra. Hej. Alla har sen när du fiser.